Välkomna till våra nya video för Car Explorers här. Mitt namn är Pavel och idag står jag här utanför en Kia EV6 i GT Line-version. Och idag får ni möjlighet att hänga med oss på en resa från Stockholm till Åre med en elbil då, under vinter. I den här videon kommer vi testa bilen och testa hur går det med laddningen, hur mycket förbrukar den och sammanställa det som en statistik för er så att ni kan se hur bra den här bilen presterar under vinter och hur går vår resa. Tanken är att vi ska åka via Sundsvall till Åre och stanna på Ionity laddningsställe där vi kan ladda med väldigt snabb laddning. Dessa stationer har upp till 350 kW laddningsmöjligheterna. Så nu är vi precis strax utanför E4 som ligger där och kommer precis börja köra. Så häng med på vår resa dit. En liten side note innan vi börjar vår resa gällande batteri. Batteri är laddat till 84%, vilket färddator beräknar om till 319 km. Temperatur utanför är en plusgrad, men det har precis snöat en del och E4 är inte alls plogad. Då har vi kommit fram till första laddningsstationen. Vi är precis utanför Gävle här och ska ladda på vår Ionity-laddare. Vi kommer blippa här, betalning godkänd och sen koppla bilen till här till laddningen. Ja, nu har vi stått här i 34 minuter och kom upp till över 82%, 83% till och med. Vi har lyckats ladda 59,4 kW här och laddningshastigheten har varit mellan 70 och 150 kW. Så inte riktigt de här 350 som Ionity annonserar, men det har stått två bilar alltid här, vi och en till bil som har laddat samtidigt som oss då. Nu åker vi mot Sundsvall och kommer stanna där för att testa en till Ionity-laddare. Vi har precis anlänt till Sundsvall. Vi hade 23% av batteri kvar och nu laddar vi här på en till Ionity-laddare. Under tiden vi har kört hit, då har vi förbrukat 24,2 kilowatt per kilowattimmar per 100 kilometer. Är det bra eller dåligt? Ja, inte det bästa. Men låt oss prata en statistik och sammanställning senare när vi kan summera hela resan och kolla hur bilen presterat totalt sett. Just nu är det ju vinter här, så det är kallt, det är minus 5 grader ute, så att det gör inte saken lättare för elbilar och batterier. Vi ses vid nästa pitstop. Till Åre här med vår elbil Kia EV6 i GT Line-utförande. Och ja, resan har gått bra. Vi har behövt stanna på tre stycken stationer där vi ungefär spenderade 30 minuter per station för att ladda bilen. Vi hade tur för att oftast var det ingen vid stationen eller var bara en bil där. Och alla stationer hade fyra stycken platser för att ladda bilen. Vi stannade på Ionity 350 kW stationer och laddade där. Bilen förbrukade ungefär 24,2 kWh per 100 km. Inte den bästa och inte den sämsta resultatet, men vi använde bilen som vi skulle köra en vanlig bensindriven bil. Vi hade värme i kupén, ungefär 21 grader. Och vi hade på elvärme på förarsolen och passagerarsolen. Så att vi försökte verkligen använda bilen på det ordinarie sättet. Ja, och vi tycker att det har gått bra. Det har varit en enkel resa och det har inte tagit så mycket mer tid än vad vi
vi skulle behöva göra för en bensindriven dit. Och medan vi laddade så kunde vi också passa på och äta en lunch. Så det var inte några större utmaningar med det. Så ja, det går att köra bil mellan Stockholm och Åre utan någon större problem. Som en sista del i denna video har vi förberett lite statistik och grafer som vi skulle vilja dela med er. Bild 1 visar hur vår snittförbrukning har sett under resan. Vi började resan i ett väldigt snöigt Stockholm. Den första sträckan blev även den snabbaste då i princip alla kilometer spenderades på motorvägen. Detta syns på förbrukningen då vi hade en snittförbrukning på 30,4 kWh per 100 km medan resten av resan som mestadels skedde på 80- och 90-vägar hade en förbrukning på mellan 24,2 och 21,2 kWh per 100 km. På nästa graf kan vi se våra körsträckor mellan laddningstillfällena. Den längsta var 259 km och den kortaste var 34 km. Sista grafen på denna bild visar temperaturen. Vi började i Stockholm med 1 plus grad för att sedan ta oss till kallare breddgrader. Den temperaturen i snitt var minus 3 grader. Vi gjorde testet i mitten på februari då temperaturerna var relativt höga, speciellt i Åretrakten. På nästa bild hittar vi lite mer information om batterierna och laddningen. Graf 1 visar batteristatus före och efter körsträcka. Vi kan även se hur lång tid vi har spenderat vid varje laddningsstation. Här kan vi se en laddningsstation som sticker ut med 80 minuters laddningstid. Här laddade vi med 50 kW och passade på samtidigt att äta en middag. Vilket förlängde vår pitstop med mer än vad vi hade annars behövt. Vi behövde egentligen bara stå där i 15 minuter för att kunna ladda i mycket snabbare Ioniq-laddare vid nästa stopp. På sista grafen kan vi se hur många kilowattimmar har vi laddat vid varje tillfälle. Vi snittade 60 kilowattimmar förutom den sista laddningen då vi hade stödladdat en nästan fulladdad batteri. Varför gjorde vi det? Jo, vi ville ha nästan en fulladdad batteri för att kunna röra oss runt i Åre och inte behöva ladda vid varje tillfälle. Som ett sista steg kan vi titta på summering av hela resan med information från färddator. Vi körde nästan 723 km och i snitt förbrukade 24,9 kWh per 100 km. Vi hoppas på att den här informationen gav er lite bättre bild av Kia EV6 och bilens förbrukning under vintertid. Gillade det ni såg får ni gärna prenumerera på vår kanal Car Explorers så att ni inte missar våra framtida provkörningar.